Jag vet inte du då. Vad sa du? Du har ingen mat. Ja, min far. Ingen brådska för min del. Varför kan inte du ta dagens dag? Som vi andra? Men det är bara för att sabotera det. Jävlar, det är sista gången som du är med här. Ta nu, jag har så ont i huvudet. Sabotage! Nej, jag var i... En skomål på lördag. Tack. Fan, men inte klokt där.